till bordläggning. Punkt 24 till 32. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation 217 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, Brottsförebyggande rådets rapport om ungdomsrån, interpellation 220 av Mikael Damsgaard, Moderaterna, ungdomsrån, och interpellation 251 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, lagföring av kriminella ungdomar. Ordet går först till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Tobias Andersson har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen avser att vidta för att stävja utvecklingen rörande ungdomsrån och om jag och regeringen avser att vidta några särskilda åtgärder för att vidare utreda eller agera mot svensk fientlighet. Han har också frågat mig om jag och regeringen avser att utreda frågan om en sänkt straffmyndighetsålder och om jag och regeringen avser att återkomma till riksdagen med andra förslag för att komma åt de lagöverträdare som är 15-17 år gamla. Mikael Damsgaard har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att öka uppklarningen av personrån och om jag avser att förändra straffrabatten för gärningsmän i åldern 15-17 år. Rån är ett mycket allvarligt brott som hos offret kan orsaka rädsla och oro lång tid efter brottet. Sådan brottslighet kan dessutom ofta leda till en fortsatt kriminell livsstil. År 2015-2019 så ökade antalet ungdomsrån. Lyckligtvis så har vi nu sett en kraftig nedgång under 2020 och 2021. Antalet anmälda personrån mot unga minskade med 12% under 2020 och den utvecklingen har sedan fortsatt. År 2021 så minskade antalet ungdomsrån med 26% jämfört med 2020 enligt den preliminära statistiken. Mellan 2019 och 2021 så motsvarar minskningen 35%. Det är angeläget att den minskningen fortsätter. Polismyndigheten arbetar aktivt mot ungdomsrånen, bland annat genom ökad polisiär närvaro på platser och tider där sådana brott ofta begås. Genomförandet av den historiska satsningen på att öka antalet polisanställda fortsätter. För att öka brottsuppklarningen så har Polismyndigheten under 2021 beslutat om en övergripande strategi för hur utredningsverksamheten ska bedrivas för att vara rättssäker, effektiv och enhetlig. Det straffrättsliga regelverket är också viktigt. Gängbrottsutredningens förslag om ett höjt minimistraff för rån bereds nu i Regeringskansliet. Regeringen har även nyligen beslutat en lagrådsremiss med förslag om skärpta straff för knivbrott. Brås studie visar att i de fall där vapen har använts vid ungdomsrån så är kniv det i särklass vanligaste vapnet. Ett rån eller något annat brott som har som motiv att kränka offret på grund av hans eller hennes svenska ursprung kan bedömas som hatbrott. Och ett sådant brott kan alltså, som jag framhållit i flera svar på riksdagsfrågor de senaste åren, redan med nuvarande regelverk leda till ett strängare straff. Som också tidigare svarat Tobias Andersson när han ställde en riksdagsfråga på det temat, så anser jag att straffmyndighetsåldern på 15 år är väl avvägd. Det innebär emellertid inte att samhället ska stå passivt när mycket unga personer begår brott eller riskerar att dras in i kriminalitet. Det är tvärtom. Utredningen om barn som misstänks för brott föreslår åtgärder som innebär att fler brott som begås av barn under 15 år ska utredas av polis. Utredningen föreslår också att det ska införas en ny huvudregel om att åklagare ska väcka en bevistalan när ett barn under 15 år misstänks ha begått ett brott med minimistraff om 5 års fängelse, till exempel grovt rån. När det gäller lagöverträdare i åldern 15-17 år så konstaterar jag att både den utredning som tog fram förslag om slopad straffrabatt för unga myndiga och i princip samtliga remissinstanser har bedömt att det inte är en god idé att förändra straffrabatten för dessa gärningsmän. Vidare har justitieutskottet så sent som i november 2021 uttalat att den nuvarande ordningen för påföljdsbestämning för den här åldersgruppen har goda skäl för sig. Med det sagt är det viktigt att vi har trovärdiga påföljdsalternativ för unga lagöverträdare. Och regeringen har också skärpt regleringen i flera avseenden. Det handlar om införandet av påföljden ungdomsövervakning som kan användas vid exempelvis allvarliga våldsbrott och rån. Vid årsskiftet så slopades också straffreduktionen för unga myndiga vid allvarlig brottslighet. Regeringen har dessutom gett en särskild utredare i uppdrag att se över regleringen om frihetsberövande påföljder för lagöverträdare under 18 år. Det handlar om att se över strafftiderna men också att se till att vi har ett system som innefattar adekvata återfallsförebyggande åtgärder även efter frigivningen. Även brottets orsaker måste bekämpas. Den här regeringen har som prioritering att vända på varje sten för att bekämpa segregationen. Inom ramen för 34-punktsprogrammet så föreslår regeringen flera satsningar på det förebyggande arbetet. Bland annat att ge kommunerna ett lagstadgat ansvar att arbeta brottsförebyggande. Regeringen har också sett till att kommunerna från årsskiftet subventioneras när de behöver placera ungdomar enligt LVU på Statens institutionsstyrelses särskilda ungdomshem för att förhindra fortsatt kriminalitet och återfall.
Sammanfattningsvis så har regeringen alltså vidtagit ett stort antal åtgärder som riktas mot unga som har begått brott eller som riskerar att dras in i kriminalitet. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, då vi nu samtidigt kommer att debattera tre stycken interpellationer finns risken att det blir lite stökigt och osammanhängande. Jag önskar därför inleda med att redogöra för att jag i detta anförande önskar lägga fokus på min interpellation Brottsförebyggande rådets rapport om ungdomsrån för att sedan i min nästa replik beröra min interpellation lagföring av kriminella ungdomar. Och däremellan får vi som bekant sällskap av Mikael Damsgaard och hans interpellation ungdomsrån. Med det sagt tåls att inledas med en kort redogörelse för den rapport från Brottsförebyggande rådet som initierade den ena av mina interpellationer. Brå valde att i sin rapport 2021:19 studera ungdomsrån som fenomen och statistiken är minst sagt deprimerande. Detta är ett fenomen som jag belyst, problematiserat och motarbetat länge och som jag och Morgan Johansson haft skäl att debattera återkommande. Inte minst då regeringen avstått helt från vissa välbehövda åtgärder och dröjt ordentligt med andra. Mer om det i nästa anförande. Även om rapportens resultat för min del på intet sätt var främmande eller oväntad utgör den kanske en väckarklocka för dem som hittills inte önskat erkänna problematiken och förhoppningsvis kan den leda till politiskt agerande. Antalet ungdomsrån har dubblerats under Morgan Johanssons tid vid makten. Även om vi sett en något minskning under pandemin när folk har hållit sig hemma och inte tillåtits vara ute i miljöer där ungdomsrån ofta sker. Det är ju inte någonting jag hade skrytit om jag varit i Morgan Johanssons skor. Utan jag hade ju förstått att minskningen hade en koppling till de begränsade rörelsemönster som varit under pandemin. Men över tid så har det ökat kraftigt. Och i Brås rapport så framgår att hela 66% av de misstänkta förövarna har utländsk bakgrund medan 77% av offren har svensk bakgrund. Lägg där till att Brå räknar svensk bakgrund som en person med minst en svenskfödd förälder, inte två som man räknar i vissa andra länder. Givet detta kan man inte bortse från att svenskfientlighet sannolikt är ett av motiven vid dessa rån. Ett fenomen som Morgan Johansson genomgående avstått från att erkänna. Den tesen förstärks av att en skrämmande hög andel av rånen har förnedringsinslag. Något som onekligen inte kan förklaras av att förövaren har det dåligt ställt och endast rånar av ekonomiska skäl. Om man rånar någon på en jacka för att man fryser och inte har råd att köpa en egen kan socioekonomiska faktorer delvis vara en faktor till brottet. Men om man därefter filmar och sprider rånet är det annat som ligger bakom. Att vissa förövare går längre än nödvändigt för att tillskansa sig ägodelar efter överlåtandet även fortsätter övergreppet och inte sällan filmar och delar till vänner talar för att det finns en önskan hos förövarna att etablera dominans och sprida skräck. Om regeringen inte anser ungdomsrån vara allvarligt nog i sig själv borde åtminstone det nu vedertagna övervåldet, förnedringsinslagen och spridningen i sociala medier av övergreppen tillsammans anses vara nog för handling. Utifrån denna rapporten är det för mig såväl sett till förövare respektive offer som det utbredda förnedringsinslagen uppenbart att svenskfientlighet utgör en faktor när det kommer till ungdomsrån. Tillstår Morgan Johansson detta? Tack. Tack för talman. Först en allmän kommentar. Det är väl så här det kommer att höras nu ifrån Moderaterna och Sverigedemokraterna. Den här nya högern som tävlar i att piska upp motsättningar mellan svenskar och invandrare. Det är så extremt tydligt det vi precis har hört. För mig spelar det ingen som helst roll om du är svart eller vit. Om du begår brott, ja då ska du buras in för de brotten. Då ska du ha en påföljd för det. Men jag kommer aldrig att falla ner i någon slags retorik som handlar om att piska upp motsättningar mellan grupper i Sverige. Och det tycker jag att vi alla, det där har ju Sverigedemokraterna hållit på med i åratal. Det är ju deras favoritgren.
Men när jag nu hör Moderaterna också gå in i precis samma typ av retorik, då förstår jag att ert samarbete har gått mycket, mycket djupare än vad man kanske i förstone har trott. Nej, låt oss koncentrera oss på brottsligheten i sig istället för att piska upp motsättningar mellan svenska invandrare. För det kan bara leda till ökad misstro och ökade problem och ökade konflikter i det svenska samhället. Jag betraktar förstås rån som ett mycket allvarligt brott. Och det är precis det som jag säger också i mitt svar. Därför är jag ju glad över att kunna se att antalet rån har minskat kraftigt de senaste åren. Det är 35% minskning sedan 2019. Och vi ligger nu faktiskt på den lägsta nivån sedan 2017 när det gäller rån mot ungdomar. Då säger ni att ja, men det har bara med pandemin att göra. Ja, men sanningen är ju den att tittar ni på uppklarningen av ungdomsrån så ökar ju också den. Min bedömning är den, och min slutsats är den, att detta mycket väl kan ha att göra med faktiskt att polisen på senare år har prioriterat de här brotten och ser till att ingripa mot de här ungdomarna som ägnar sig åt den här mycket allvarliga brottsligheten. Vi har skärpt straffen kraftigt på senare år. Vi har sett till att domstolarna dömer ut i mycket högre utsträckning senare år genom att vi har höjt minimistraffen. Vi har sett till att ta bort straffreduktionen för 18-20-åringar för allvarliga våldsbrott. Där innefattas ju också rånen. Vi har infört den nya ungdomsövervakningspåföljden som redan har tillämpats vid 66 tillfällen förra året. Vi kommer att gå vidare med detta för att se till att förbättra och förstärka påföljderna riktade just mot de som rånar. Nu ligger det ett utredningsförslag på mitt bord som handlar om att man ska skärpa minimistraffet för rån upp till 18 månaders fängelse. Samtidigt sänka gränsen för häktningspresumtion ner till 18 månader. Det innebär att vi kommer få häktningspresumtion för rån. Och vad betyder det? Jo, det innebär att den som misstänks för ett rån kommer att häktas i väntan på rättegång. På ett helt annat sätt än vad som sker idag. Så att vi helt enkelt blir för undan den individen från gatorna. Det är en mycket kraftfull åtgärd. Det gjorde vi när det gäller de grova vapenbrotten. Efter det att vi förändrade det 2018, då ökade ju häktningarna för de som misstänks för grova vapenbrott 5 gånger. Går vi i land med hela den här utredningsförslaget som finns för gängutredningen som vi fick i somras och som vi nu arbetar med och som vi kommer att gå vidare med, ja, då är den kostnad också på över en halv miljard för kriminalvården. Det vittnar om hur pass kraftfulla åtgärder som det här faktiskt handlar om när vi måste bygga ut häkten och anstalt till detta. Sen har vi då dessutom just nu på plats fler poliser än vad vi någonsin har haft i Sverige. 21 929 var toppnoteringen i januari. All time high på antalet poliser. Och det är en effekt av att vi också förstärkt rättsväsendet på den sidan. Nu till våren så går det ut ytterligare 800 poliser från våra nya polisutbildningar. Så vi kommer fortsätta att bekämpa all form av kriminalitet. Vi kommer fortsätta att se till att förstärka rättsväsendet. Vi kommer fortsätta att prioritera de brott som drabbar ungdomar. Men när ni gör det här till en fråga där ni piskar upp hat och motsättningar och misstro mellan folkgrupper, då blir det stora problem i det svenska samhället. Det vill jag med kraft avråda ifrån. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, Morgan Johansson beskyller mig och övriga debattörer för att piska upp hatstämning mellan grupper i det svenska samhället. Och då vill jag redogöra för vad jag gjorde. Jag återgav statistik från en myndighet som lyder under Morgan Johansson själv som justitieminister. Det var vad jag gjorde. Så om Morgan Johansson inte vill att jag på det sättet piskar upp stämningen mellan grupper, då kanske han inte skulle låta sin myndighet... Oj, nu glömde jag. Morgan Johansson har ju inte bett sin myndighet att utreda det här. Morgan Johansson har ju inte bett Brå att studera etnicitet kopplat till brott eller bakgrund. Det har man ju inte velat. De har ju velat mörka från Socialdemokraternas sida att Brå nu tog fram den här rapporten om ungdomsrån och att Brå även under hösten tog fram en rapport rörande bakgrund bland förövare. Det var på eget bevåg, för Socialdemokraterna har inte vågat uppdra det. Man har velat mörka det här. Men, fru talman, jag tycker att vi lämnar den låga nivån på debatten där och pratar om vad vi egentligen borde. För jag ställde i min interpellation om lagföring av kriminella ungdomar frågor kring varför regeringen inte gjort mer för att få effektiva åtgärder på plats. Och det är naturligtvis som så att ungdomsrån begås av unga och offren är just andra unga. Dessvärre har vi idag inte möjlighet att hantera detta på ett rimligt sätt, utan istället kommer unga förövare
undan utan rimliga påföljder. Vilket gäller för fler brottstyper än just rån, kan tilläggas. Allt yngre barn begår allt grövre brott. Den organiserade kriminaliteten är väl medveten om den ansvarsfrihet som finns för dem under 15, och dessa utnyttjas för en rad kriminella gärningar, exempelvis narkotikahandel. Personer som inte är straffmyndiga begår dock fler typer av brott än enda sådana de utnyttjas för av kriminella gäng. Våldtäkter och rån förekommer med bekymmersam frekvens. Det torde stå klart att om man är kapabel att begå sådana gärningar är man även kapabel att möta de rättmätiga konsekvenserna, ett straff för den handlingen man genomfört. Regeringen agerade, som Morgan Johansson nämnt, på ett närbesläktat område under hösten, nämligen straffreduktionen för unga lagöverträdare. Sverigedemokraterna valde då att i sin följdmotion gå längre än regeringen, precis som vanligt, genom att även angripa straffreduktionen för de lagöverträdare som är 15-17 år gamla, alltså inte bara de myndiga, vilka var de regeringen fokuserade på. Politiken måste agera kraftfullt mot de skenande ungdomsrånen. Och vi kräver bland annat sänkt straffmyndighetsålder, kraftigt begränsad ungdomsrabatt för omyndiga och riktiga ungdomsfängelser. I vår övriga politik går vi dessutom längre genom att även förespråka en utredning där regeringen måste åtminstone börja våga adressera frågan om de unga lagöverträdarna som ännu inte blivit myndiga. Och det här är någonting som vi belyste när det betänkandet hanterades av riksdagen. Det är någonting jag belyser här idag. Och det som har skett nu när regeringen endast valde att reglera straffreduktionen för de myndiga 18, 19, 20-åringarna, det är att det blir ett stort tröskelvärde mellan en 17- och en 18-åring som döms för brott. Exempelvis rån. Det kommer innebära att man skapar en incitamentstruktur att begå rån och andra brott innan man blir myndig, för att tröskeln där blir så hög som en konsekvens av att Morgan Johansson och regeringen inte begränsade straffreduktionen för 15, 16, 17-åringar. Är det här någonting Morgan Johansson kommer inse var fel och agera på i efterhand? Tack. Tack. Tack, fru talman. Jag menar nog att det är en helt ny ton som har kommit, framförallt från Moderaternas sida. Helt ny ton. Och den beror på det nära samarbete som nu finns mellan Sverigedemokrater och Moderater. Så gott som allting som handlar om kriminalpolitiken nu för tiden gör också Moderaterna till en invandrarfråga. Det är något nytt. Så var det inte förr. På Reinfeldts tid till exempel. Absolut inte. Skulle aldrig någonsin gått in i den typen av retorik. Men nu gör Moderaterna det. Och det är naturligtvis att man bäddar för ett framtida regeringssamarbete med Sverigedemokraterna. Det här har vi hört länge sedan. Den här typen av retorik har vi hört Sverigedemokraterna köra med i alla tider. Jo. Det ingår ju så att säga i det här sättet att argumentera. Brott som invandrare begår, de blåser man upp. Brott som svenskar begår, de vill man helst inte prata om. Och det är ju skälet till att Sverigedemokraterna orkar ju aldrig stå upp för det som är den grundläggande principen i en rättsstat, nämligen allas likhet inför lagen. Utan man för retoriken på ett sånt sätt att man riktar alltid all kritik mot invandrarna, men inte någonting mot svenska. Och det där, det är precis den typen av retorik som sliter sönder ett samhälle. Och i den fällan har tydligen Moderaterna nu också gått. Vi ska gå till sakfrågan. Så har jag ju redovisat sagt att det grundläggande är att antalet rån ju minskar med 35% sedan 2019. Uppklarningen av de här ungdomsrånen ökar. Polisen sätter av mer resurser för att sätta åt de här gängen. Så har också mer verktyg för att kunna komma åt dem. Har en ny påföljd som handlar om ungdomsövervakning. Ökade resurser. Mikael Amsgård säger att ja, men det här med poliser, det måste bli fler. Ja, det håller jag ju med om. När Mikael Damsgaards eget parti satt i regeringsmakten, då skar man ju ner på polisutbildningen med 90% på 2 år för att den skulle finansiera era skattesänkningar. Så den uppgång som nu har kommit, den är ju en effekt av den regering som jag företräder. Det som vi har gjort sedan vi tillträdde 2014. Vi startade nya polisutbildningar i Borås och Malmö. Sedan tidigare hade vi ju i Växjö och i Umeå. Moderaterna har aldrig någonsin startat någon ny polisutbildning. Aldrig. Vi har nu sett till att vi har 3000 i polisutbildning, det högsta antalet någonsin. Vi har precis passerat all time high när det gäller antalet poliser.
Och till våren så kommer det ut ytterligare 800 som sagt. Och de kommer ju hela landet till del. Jag kan inte svara för precis hur det är i Västerås. Men det är klart att ju fler vi fyller på från de utbildningarna, desto bättre blir det ju också. Polisen har mer anslag än någonsin tidigare, bättre verktyg än någonsin tidigare, mer resurser totalt sett än någonsin tidigare, fler anställda än någonsin tidigare, och den vägen fortsätter vi nu att gå. Och sen har jag då också berört att vi behöver göra mer på straffrättens område. Jag har ett liggande förslag nu som handlar om att vi skärper straffen för rån till 18 månaders fängelse som är minimistraff. Att vi då också inför en häktningspresumtion så att de som ägnar sig åt detta, de häktas i väntan på rättegång. Det är en mycket kraftfull åtgärd. Det kommer innebära att de ungdomar som gör det här i ökad utsträckning kommer att hamna bakom lås och bom. Men glöm sen inte, tycker jag, att vi kan göra väldigt mycket på straffrätten och på polisen och på alla de repressiva åtgärderna. Men om det här verkligen ska fungera på lång sikt, då är det också andra aktörer i samhället som måste göra sitt. Då måste man satsa på skolan, man måste satsa på fritidsverksamhet, man måste satsa på socialtjänsten. Och när jag ser på de förslag som kommer från högern så är det så gott som alltid. Ja, det kan finnas satsningar på rättsväsendet, men det är så gott som alltid nedskärningar just på välfärden, just på skolan, just på fritidsverksamheten, just på socialtjänsten, just på alla åtgärder som kan bryta nyrekryteringen till de kriminella gängen. På den punkten, fru talman, så är högern fullständigt tom på förslag. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag finner det talande att Morgan Johansson helst pratar om vilken ton han bedömer att jag och de moderata debattörerna i debatten har, snarare än de frågor vi faktiskt ställer till Morgan Johansson. Och sen återkommer han till ett mantra som i grund och botten kan kokas ner till att han anser att Socialdemokraterna och inte minst han själv utgör de främsta företrädarna av det svenska folket i mannaminne, som har gjort mer än någon annan regering eller någon annan justitieminister. Och ingen annan skulle kunna komma i närheten av den storhet som Morgan Johansson och Socialdemokraterna själva anser sig besitta. Och det här är ganska talande. Det är ofta återkommande retorik från Morgan Johanssons sida att beskylla mig och i det här fallet moderater för att vilja spä på hatet i samhället, samtidigt som han är den goda riddaren som ska lösa alla problem som han ännu inte hunnit lösa. Men det jag har velat få svar på återkommande under den här debatten, och som Morgan Johansson flyttar fokus genom att bara påstå att det handlar om att spä på hat mellan grupperingar, det är ju varför vi ser i Brås rapport att 66% av förövarna som begår ungdomsrån och 66% som begår dem har utländsk bakgrund, medan 77% av de som drabbas, offren, har svensk bakgrund. Vad kommer det sig? Jag har inte hört någon förklaring från Morgan Johansson på det. Och jag måste ju kunna, fru talman, påtala det här. Jag måste kunna återge vad som tagits fram av Brottsförebyggande rådet som lyder under Morgan Johansson. Och säga att, oj, det här var intressant. Det här hade jag kunnat misstänka. Hade Morgan Johansson kunnat misstänka detta? Har han någon lösning på hur vi åtgärdar det här? Har han någon förklaring till denna tydliga skillnad mellan vilka förövarna är respektive vilka offren är? Snälla, fru talman, kan han komma med ett svar på den frågan, Morgan Johansson? Tack. Varsågod. Tack, fru talman. För att säga till Tobias Andersson att jag slår mig för bröstet och jag skryter om allt det vi har gjort. Jag brukar ju säga att vi har talesätt i Skåne. Vi skryter inte. Vi säger vad som det är. Och vi säger som det är. Nämligen att den här regeringen har faktiskt gjort mer än någon annan regering just både på att bekämpa brott och att bygga ut rättsväsendet. Och det gäller också, inte minst, polisen. Om jag tittar på polisens anslag från 2014 till 2025, då låg det på 2014 på lite drygt 20 miljarder. 2025 kommer det ligga på nästan 40 miljarder. Alltså vi nästan fördubblar polisens anslag på den där 10-årsperioden. Det finns ingen annan myndighet, som jag vet i alla fall, i modern tid som har växt lika kraftigt och som har fått lika stora anslagsökningar som polisen får under de här åren. Och det är jag stolt över. Därför att jag menar på att polisen under lång tid har varit underfinansierad av att vi har haft alldeles för låga resurser och haft alldeles för låg bemanning. Och då säger Mikael Damsgaard att ja, men den här neddragningen som moderatregeringen gjorde med 90% på polisbildningen, drog ner polisbildningen med 90%
på 2 år. Då säger Mikael Damsgaard att ja, men det var bara tillfälligt. Och sen återgick vi till något genomsnitt. Nej, sen därefter så la ni er på 600-700 utbildningsplatser per år. Samtidigt som bara antalet pensionsavgångar från polisen ligger på 400-500. Och då förstår man att med den tillväxt, den takten, då kan man inte växa polisen. Nu ligger vi upp, nu utbildar vi nästan 3 gånger så många poliser. Och har startat 2 nya polisutbildningar. Medan Moderaterna aldrig någonsin har startat någon ny utbildningsplats. Så jag är stolt över det vi har gjort. Jag ser samtidigt att vi måste göra väldigt mycket mer. Därför har jag också fler förslag, bland annat på straffskärpningar, ökade resurser och ökade verktyg till polisen framöver. Och det kommer vi att kunna genomföra nu här. Men fortsättningsvis nu här under våren. Tack för talen. Tack för det.